dramatiska händelserna avlöser varandra i politiken och samhällslivet. Ändå känns det som att ingenting förändras. Våra tekniska hjälpmedel blir allt fler och allt mer effektiva. Ändå lider vi mer och mer av tidsbrist. De här paradoxerna står i centrum för Hartmut Rosas böcker som idag uppmärksammas av allt fler. Du lyssnar på läsarpodden på Sommarspecial om Hartmut Rosa, den tyska sociologen. I tre avsnitt så kommer vi att titta på hans tänkande, se på dess relevans för den värld vi lever i idag och eh, också få träffa mannen själv. Så nu sitter vi här för första gången på ett och ett halvt år i samma rum och spelar inte in det här eh, digitalt. Och det är ju pandemin såklart som har börjat ge vika alla vaccinationer som rullas ut och restriktioner som hävs. Men det är också att du har flyttat lite närmare mm. från, från Finland till. Vastena. välkommen till Sverige får vi säga. Tack så mycket. En timmes uh, bilresa istället för uh, <laughs> tolv timmars uh, resa från Åbo. Ja, nej, men det är jätteroligt att vara här. M mycket förändringar. Men det ska bli kul att kunna göra de här poddarna lite mer så här fokuserat. För uh, under uh, pandemin har vi gjort dem digitalt som du säger. Och före det så blev det ofta att vi fick spela in en, en rad avsnitt efter varandra. När jag råkade vara i traktarna, mm. Vilket kanske inte alltid var. Det bästa äh, utgångspunkten. Så äh, ja, nej, men vi fortsätter med det här. Och nu ska vi ta oss an Hart mot Rosa. Det här är ju en... en äh, det här har vi inte provat oss på förr. Nej, det ska bli kul. Äh, Att ta oss an ett författarskap. Vi håller oss till att, att läsa en bok av en författare och diskutera den. Men Hart mot Rosa, äh, det händer ju i akademiska världen, i, i liksom kulturen. att att personen plötsligt får en sån här liksom speciell status, så här alla pratar om status. Mm. Jag kommer väldigt tydligt ihåg i början av min akademiska karriär när Charles Taylor plötsligt fick den. Uh, han har ju funnits länge och varit aktiv länge, men på något vis hade ett sånt genomslag med den här boken The Secular Age, mm. också uh, Source of the Self tidigare. Men då blev plötsligt en sån här, så att det blev som standard verke som alla gick som skulle säga någonting om religion eller uh, historia eller mm. <laughs> sekularitet um, Slavoj Shla Žižek hade också en sån period som plötsligt skulle alla hänvisa till honom och sådär. Och uh, nu verkar Hartmut mot Rosa få den perioden. Och han är ju kanske lite annorlunda än de andra, eller åtminstone en Žižek Ja, han är, han är ju till att börja med tysk. Uh, det, det märks ju i hans sätt att arbeta och skriva. Han är född år 1965, vilket gör att han är 56 år gammal. Uh, mm. och han är professor i sociologi vid universitetet i Jena. Och en sån här ledande, har varit under många år en ledande public intellectual i, i Tyskland. Men nu märker man hur han har ett allt starkare internationellt genomslag. Och bara den här sommaren har jag stött på flera som från olika akademiker men också liksom helt andra som, som läser eller håller på att läsa Eller har just blivit inspirerade av Hartmut Rosa. Och det handlar ju mycket om, om att hans böcker har översatts till engelska under de senaste åren. Och, och, och äh, speciellt den här senaste stora studien om, som heter Resonans, som vi kommer att prata mer om i, i vårt nästa avsnitt, mm. äh, som vi har fått ett otroligt genomslag. Precis, han, han finns översatt på svenska, det finns två böcker på svenska, båda är utgivna på det utmärkta förlaget Daidalos. Och den första är, heter Acceleration, modernitet och identitet. 3SR. Den är översatt av Joakim Retzlaff och kom ut för några år sedan. Jag ska och kolla här. 2013 kom den ut på Daidalos. Och den senaste kom för ett år sedan. Den heter Det vi inte kan råda över. Om vårt förhållande till världen. Och den är också Joakim Retzlaff. Framförallt den sista, Det vi inte kan råda över, är en väldigt enkel, tillgänglig, liknande skrift, väldigt, väldigt liksom, lätt att läsa för den som vill ha en, en ingång till Rosas författarskap. Eh, acceleration, modernitet och identitet är mer akademisk, lite svårare eh, och eh, lite högre tröskel, men också väldigt läsvärd och det är framförallt accelerationsboken vi ska utgå ifrån i det här avsnittet. Sen har han också sin stora bok på engelska som du har läst. Den heter Social Acceleration, A New Theory of Modernity. Och där hör ni redan ambitionsnivån för den här mannen. Han presenterar inte en utan två teorier om moderniteten, vilket i praktiken betyder allt. Ah, alltså hela vår sociala verklighet just nu. Mm. Han lämnar bort liksom, uh, antik och senantik och medeltid, men allt annat så, så, så tänker han sig fånga in. Uh, så so, so, det är ju lite ovanligt. Det, ju, mm. det, det är ju liksom en, en sak som man höll på med förr, och sen följde liksom i, lite i onåd de här stora teorierna. Mm. Uh, men det, som är, det är ju det som är det spännande med, med, med Rosa, tänker jag, att, att om liksom, man märker väldigt tydligt när man läser honom, att, att de här sakerna är tillämpbara på, på nästan vilken vardags erfarenhet som helst. Mm. Um, och, och det... Uh Ja, men det är verkligen inspirerande att se att det är någon som, som, som tar sig an den typen av projekt mm. idag. Ja, han gör det, vi kanske ska placera in honom lite i hans så att säga, akademiska tradition. Han är sociolog, det är en vetenskap som dyker upp, växer fram på 1800-talet, som en reflektion just över den moderna epoken, det moderna samhället. Och det är det som ligger i modernitet, ibland förväxlar folk det med modernism, som konstinriktningen, eller upplysning som den filosofiska traditionen, men modernitet handlar om hela, hela paketet av industrialisering, kapitalism, urbanisering, men också filosofi och, och kultur och sådana saker. Det är, liksom, det är, hel, det är vår epok då. Och de, det finns tre klassiker man brukar lyfta fram som formar det sociologiska fältet tidigt. Det är, det är Karl Marx, det är Max Weber och det är Emile Durkheim som dyker upp, vilket akademiskt humanistiskt ämne man än läser. Och gemensamt för dem alla är att de... Tycker att den moderna epoken är eh, imponerande och det finns mycket spännande och det finns en styrka i den som, som det liksom förbättrar människors standard, livsstandard på, på många sätt. Då. Men det finns också baksidor eh, och här kommer då det här liksom modernitetskritik. Alltså det finns baksidor av det moderna projektet och mycket av sociologin handlar ju om att försöka formulera och, och artikulera vad är de här baksidorna, hur sätter man fingret på dem? För de är ju inte som tidigare eh, liksom, har ju inte formen av ett explicit politiskt förtryck, en massa förbud och sådana saker, utan vi har ju tvärtom en allt mer liberal världsordning där vi, där vi har fler rättigheter och vi har demokrati och vi har också en stigande eh, ekonomisk utveckling och vi har bättre sjukvård och alla sådana saker som de flesta av oss tycker är utmärkta saker. Men det finns också någonting som skaver och vad är det som skaver då? Och det, det formulerar Marx, Weber och, och Durkheim på lite olika sätt. Vi kanske ska ta det som en slags lägga det som en slags, som en slags bakgrund här. Så för Marx är det, det som skaver det, det han kallar alienation och problemet är att allting i det moderna kan köpas och säljas. Han är ju framförallt kritisk mot kapitalismen. Och det gör att ingenting är riktigt heligt, ingenting är riktigt personligt eller intimt, utan allting blir varor. Varor och produkter, också vår kreativitet och vårt mest intima och våra relationer. Och den här kapitalistiska logiken gör att vi blir kunder i förhållande till livet. Och det, gör, det ger oss en känsla av alienation, är hans begrepp för det här som skaver. För Weber är problemet att allting är kalkylerbart och logiskt och det gör att vi får en kylig, rationell relation till världen och vår omgivning. Vi tror att vi kan kontrollera och kalkylera allting. Och det här kan vi komma ihåg, ni som har lyssnat tidigare, tog vi upp mycket i relation till avsnittet om Roland Paulsens bok om oron. Pratade pratar vi mycket om Weber och det kalkylerbara. Och för Dyrkheim så är det så att normerna och de givna relationerna löses upp och det leder till ett tillstånd av, av anomi, av en slags laglöshet eller normlöshet som, som orsakar ångest. Så det är deras tre förslag då, alienation, eh, järnburen och anomin. Och liksom, man kan se spåren av alla de här tre eh, hos, hos Rosa, men han utvecklar dem också. Det man också kan säga om, om egentligen alla tre, men speciellt kanske eh, Marx och Weber, är att eh, ja, men de också intresserade sig för, för, för religion, väldigt mycket och, och lämnar där ett ganska, ska vi säga, tvetydigt arv i sociologin. Um, Marx är ju vida känd och omdiskuterad, hans religionskritik, uh, den behöver vi kanske inte gå in på nu, men, men när det gäller Weber är det lite intressant, för att Weber um, skapar en slags standardförståelse av, av religionens påverkan på samhället, uh, och, och, och speciellt så att säga, tanken att, att det finns i den protestantiska etiken Uh, roten till, till den kapitalistiska världsordningen. Det här är en, en, en tes som, som, som Weber då skapar lite ganska så här ur luften. Han jobbar inte väldigt empiriskt, jo man kanske inte på den tiden. Men det intressanta där är väl att trots att då senare tidens historiker, religionsvetare, teologer och så vidare i princip att plocka sönder varje liksom, aspekt av den här teorin. Inte riktigt. Men, men alla, alla, i alla detaljer är den ganska tveksam. Så, så verkar den vara fullständigt ohotad i den sociologin fortfarande. Det, det hänvisas till dem som faktum. Uh, också hos Rosa, och där kanske vi kan återkomma i något skede. Eller så inte, det, det är absolut det minst, minst intressanta mm. uh, i, i hans, hans böcker. Men, men det är intressant, att visa liksom, vilken auktoritet Weber har i den här traditionen. Mm. Ja, precis. Och, och för Rosa bygger ju, så förutom klassikerna så går han ju vidare, så bygger han ju vidare på det som kallas Frankfurtskolan, som är liksom en, en riktning inom tysk sociologi och amerikansk på, under 90 talet Och så finns också Charles Taylor i bakgrunden som han ju skriver sin avhandling om. Och där finns det ju ett begrepp som är viktigt för Taylor, som ligger nära det som Rosa sen utvecklar med autenticitet. Alltså att moderniteten handlar om att vi ska få leva Eh, ger oss löftet om autentiska och äkta liv. Då. Eh, och det är det, som är både, eh, det är det som är det goda hoppet om den moderna epoken för Taylor. Men det är det som samtidigt ständigt hotas av, av vissa, vissa subtila krafter i vårt, i vårt, i vårt samhälle. Du nämnde redan att, att Rosa har någon slags status av så här public intellectual i, i, i Tyskland. Och, och, och det är väldigt sant. Man kan googla fram intervjuer med honom om nästan vilket samhällsrelevant tema som helst. Han har verkligen blivit en sån här go-to-guy där folk vill ha liksom visdom. Mm. Uh, och det är jättespännande att han så att säga nu får en större internationell uppmärksamhet. Det är också kul cool när man liksom lite försöker få grepp om honom och googlar äh, olika intervjuer och sådär, så där. Så hittar man både det ena och det andra. Jag hittade en intressant intervju med honom där han pratar om äh, äh, en av sina stora hobbyer. Nämligen äh, orjelspelande. Han är alltså ja, amatörmusiker med orgel som sitt ämne. Och äh, det här odlar han då genom att när han inte är i Gena på sitt jobb så tillbringar han tid vid någon slags sommarstuga eller vad man ska säga i, i Schwarzwald. Och där... där äh, har han hand om orgelmusiken i den lokala, lokala evangeliska församlingen. Och, och uh, vi kanske kan återkomma till det här när vi pratar i nästa avsnitt. När vi pratar om resonans. Men det, det är uppenbart att, att uh, just musik. Mm. Fullt med musikreferenser, både klassiska och populära i, i hans böcker. Uh, men också religionen har en, en, liksom en speciell personlig betydelse för honom också. Mm. Uh, det, det blir tydligare. I de, i de senare böckerna, det, det är ganska nedtonat i början. Och, och det är väl en sak som jag tänker att vi gärna kan diskutera med honom när vi får vår intervju här mm. äm, i vårt tredje avsnitt. Mm, precis. Och, och man kan dela upp, vi har valt att dela upp det så att vi talar om acceleration, och modernitetens baksidor i det här avsnittet. Så det kommer bli ett liksom lite deppigt avsnitt. Vi var vana för det redan nu. Och så pratar vi om resonans och liksom möjligheterna i, i det moderna livet i, i nästa avsnitt. Men, men om man ska sammanfatta hans, eh, liksom, hans take på moderniteten så är det... Alltså utgångspunkten är att ett gott liv är ett liv som är präglat av, av resonans. Det han har skrivit en hel bok vad det är, är. Men det är en slags harmonisk relation till tillvaron där vi tar emot den som en, som en gåva. På något sätt. Men hela tiden att den här resonansen hotar av moderniteten och den här otas av två fenomen särskilt. Eh, acceleration och vår iver att försöka kontrollera allting och båda de här sakerna är väldigt fundamentala för moderniteten och ställer till det gör att vi inte kan leva det här goda resonanspräglade livet. Och, håller du med om att det, det funkar som en sammanfattning av, av honom? Precis det, och om man vill väl understryka just det här att att kritisera moderniteten, det är, liksom, det är lite som att shooting fish in a barrel. Det, är liksom, det kan vem som helst göra. Liksom. Mm. Men, men det är verkligen ovanligt att, att komma med någon slags konstruktiva idéer om vad vi ska göra åt det. Mm. Uh, jag vet inte om jag har stött på någon annan Nej. i modern tid som, som faktiskt går dit. Och, och det är ju därför vi, vi har det här samtalet. Det, det är det som gör Rosa unik. Att, att i, i någon mening, fast han kommer ur den kritiska, det här Frankfurtskolan med, med kritisk teori och, och, och har hård samhällskritik. Så, så, så finns det någon slags sån här märklig optimistisk glad mm. tråd genom allt han skriver. Precis. Trots att han tar alla de hot vi lever under just nu med klimathot och, och, och allting annat på stort allvar. Så, så, så finns det ändå någon slags glimt i mm. allting. Som är väldigt, väldigt ovanligt. Ja, det är det. För, för de andra approacherna till dig, antingen att du vill rasera den världsordningen, revolutionärt eller reaktionärt, bara liksom eh, helt och hållet omintetgöra den, krascha den, eller låta den krascha själv eh, och skapa en ny ordning. Eh, eller eh, att du vill dra dig undan den helt och hållet och skapa en klaver eh, Vi läste ju den här boken Eh, the Benedict Option eh, för ett par år sedan. Eh, där är det ju vi Låt oss dra, un, dra oss undan modernitet. Och det är många eh, religiösa som, som, som har den. Liksom vi, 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 vi kliver ur moderniteten. Låter den sköta sig själv och krascha och se till att vi överlever själva. Men, men Rosa har då... Jag vet då, inte som... om det är så många religiösa som har det, men det finns många miljardärer som har den <laughs> approachen, skulle jag säga. Ja, men det är i alla fall en <laughs> religiös option. <laughs> uh, men det är då... Inte jättevanlig om man ser till mängd människor i alla fall. Nej. Men det är ju sekt, sekt idén. Det är sektidén, precis så. Uh, och uh, och med Rosa har den här, liksom, uh, den här uh, optimismen i det då. Låt oss gå in på acceleration då. Då, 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 då finns det den här stora diskussionen, vad är liksom modernitetens essens och vad är dess kärna? Är det kapitalism som Marx sa? Är det byråkratiseringen? Är det nationalstatens framväxande? Är det upplysningsfilosofin? Och det finns jättemycket diskussioner i modernitetsteorin. Vad, vad är kärnan i det? Vad är det som motorn som driver alla andra faktorer? Och, så? och då säger Rosa, att det är acceleration. Och i det ligger en annan föreställning om tiden, det vill säga en idé om att nuet är annorlunda än det förflutna och framtiden kommer vara annorlunda än nuet. Vi kommer förändra världen, människan är kapabel att förändra världen och skapa en ny världsordning och, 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 och det här är ju möjliggörs ju genom inte minst den tekniska utvecklingen som gör att vi kan liksom tekniskt förändra saker. Men det, gör, det är också det som gör att så här, i den moderna tiden är gamla generationers kunskap inte, inte avgörande, värdefull och superviktig, för den är snarare obsolet och gammal. Liksom Redan min dotter, som är elva, säger detta till mig upprepade gånger nu för tiden. Här. Så här är det inte nu för tiden, pappa. Du förstår inte, vi gör inte så nu för tiden. Och så försöker jag förklara. Så hon, hon, är, hon, är, hon kan redan liksom det här moderna. Då. Jag är obsolet och hon är modern. Då. Det är ju, Just den tekniska sidan av den accelerationen är ju så väldigt, väldigt lätt att se. Liksom. Varje generation har sitt exempel. Men, men jag menar, vi har ju pratat vi pratade här i, nyligen om, om, om hur dating har förändrats. Så det, och på grund av de tekniska för, förändringarna med, med sociala medier och, och smartphones. Och så här och det är ju ett liksom, enkelt exempel. Men vi har ju alla den här typen av exempel. att liksom, hu, Hur länge någonting tog att göra för liksom. mm. jag, jag, När jag körde hit så, så lekte jag med tanken att alltså, hur länge skulle det ha tagit för oss att liksom, bestämma att vi ska träffas. Mm. Uh, om man inte skulle ha liksom, ja, äh, telefoner till exempel, då skulle jag behöva skicka brev av och och avtala, liksom, vilken dag kan det fungera? Äh, det är uppenbart att det har börjat gå väldigt mycket snabbare på grund av den tekniska utvecklingen. Och, och de här tekniska innovationerna kommer oftare och oftare. Så att äh, i tidigare generationer så kunde man säga att ja, när jag var ung så var det så här. Mm. Medan, medan vi nu måste liksom arbeta med mindre enheter än decennier för att få, fånga in saker. Liksom att, att Det är inte så att vi kan gå tillbaka till 2010 och säga att då var det annorlunda. Runt 2015 så var det annorlunda från 2010 och det är annorlunda från nu. Att, att det här liksom, radikalt förändrande faktorerna kommer mycket, mycket tätare nu än vad det gjorde för ja, 10, 15, hundra år sedan. En, en rad saker som formar vårt liv idag fanns inte för fem år sedan. Netflix lanserades 2015 tror jag i Sverige, till exempel. Och hela tiden blir, blir det så. Men också det som du säger, alltså den tekniska accelerationen driver på en social förändringstakt. Att man kan... Inleda, och avsluta nya relationer snabbare. Eh, nya jobb uppstår så man kan byta jobb. Nya eh, jobb läggs ner och blir obsoleta. Eh, det går att eh, hitta nya kärleksrelationer. Alltså, så det finns en koppling då. för Han talar om tre typer av accelerationer. Den tekniska accelerationen. Eh, accelererade sociala förändringar i samhället och, och i det sociala. Och också att det individuella livstempot accelererar. Och det här tror jag också är något som, det, liksom den här paradoxen att vi har, vi lanserar jättemycket tidsbesparande teknik, ändå har vi så ont om tid. Och vad beror det här på? Jo, men det beror på att vi har en förväntning på att rymma mer och mer saker inom ett livsspann. Så vi vill få ut maximalt av, av liv och vi vill try everything once och vi vill inte dö nyfikna och vi vill, liksom, vi vill utnyttja alla de här valmöjligheterna som vi har. Och, och därför så har vi inte tillräckligt med tid, inte till och med dagar, inte till och med år. Men målet är på något sätt att nästan leva två liv. Och då blir det det här jätteaccelererade liksom individuella livstempot. Vi, vi har våra bucket lists. Uh, som idag innehåller saker som bara för en generation eller två sedan. En person kanske kunde uppleva en av de där sakerna som folk har på sin bucket list nu. Mm. Uh, som man vill att man ska kunna pricka av allihopa. Och, och det är ju på grund av att det är lättare att resa. Nu just nu är det kanske svårast att resa, men över, överlag så här. Och, och uh, ja, kommunikation är lättare. Vi är rikare i den meningen liksom. Och, och den här rikedomen mäts just i. Um, det här är en liksom viktig av rosa poäng. Det, det, är liksom det som är värdefullt i vår tid är just vår, vår liksom räckvidd. och mm. förmåga att ta in så mycket som möjligt i världen. Det är egentligen det som är rikedom. Det är därför pengar är viktiga. För det ger oss stora möjligheter att ta in stora delar av världen. Vilket vi än ser just på de här miljardärerna som lyckats ta sig ut i rymden. För att de har så mycket räckvidd. Um, det är liksom det, det värdefullaste som finns. Mm. Medan uh, innehållet, uh, kvaliteten i de sakerna vi har, den är underordnad. Det, det är liksom på något vis den här tydliga skillnaden här. Precis. Jämfört med då tidigare perioder i människans liv, när man kunde bara leva sitt, hela sitt liv i sin by, kanske ta en vandring till, till, till grannbyn, eller om man var äventyrlig, gå på en pilgrimsfärd. Men, men, äh, men man höll sig inom ett väldigt litet område. Mm. Men... Äh, äh, de saker man gjorde, de relationer man ingick i, de var man hundraprocentigt investerad i istället. Precis. Det tror jag man kan säga egentligen utan att romantisera desto mer. Mm, precis, det är bara, det, det, det bara sådana saker som distraktioner och multitasking och sådana saker var inte alls på, på, på det sättet en, en möjlighet i det förutsätter återigen teknologiska förutsättningar och det finns liksom så här enkelt sagt en slags skillnad mellan liksom, eh, kvalitet och, och kvantitet här, här om, man ska liksom, om man ska förenkla lite då. och han menar då att att den här accelerationen som är då det grundläggande moderna eh, den nya synen på historien Eh, och så på tiden, eh, drivs framför allt av två motorer i den här accelerationsboken. Säger han det. Den ena är då den ekonomiska, eh, tider är pengar, eh, som vi känner som en devis som, som, som säger väldigt mycket om liksom, varför vi effektiviserar snabbare transporter, snabbare produktion, saker, spara tid, tider pengar då. Eh, och även då, eh, det, det andra motorn är kulturellt, han skriver den som lever dubbelt så snabbt, kan så att säga leva två liv under ett jordiskt levnadslopp. Eh, och, och, och på något sätt så är, är det på något sätt... Och det finns ju någonting här också med förlusten av evighetshorisont. Och att, liksom, som ökenfadern i vagis av Pontus säger på 300-talet, att allting handlar om att hantera vår rädsla för döden. Det moderna sättet, om det förmoderna sättet är på något sätt att få frid med det, att... Att döden innebär att vi möter Gud och träder in i evigheten och sådana saker. Så är det moderna sättet att då istället försöka rymma så mycket liv som möjligt i ett levnadslopp. Och så mycket val som möjligt i ett levnadslopp. Jag tror jag har nämnt det här tidigare någon gång i någon podd, men, men i det här finska finska romanen Under polskärnan av Väinö Linna, som ju är väldigt, väldigt läsvärd. Um, så, så där uttrycks det här väldigt tydligt just hur, i, i början, riktigt på de första sidorna, så, så står, går den här familjefadern i ett, på ett torp någonstans i Finland, liksom. Det här är då just en skildring av hur moderniteten kommer in, men han, han, han går och gräver, står och gräver diken. Mm. Och han tänker att liksom, uh, han kommer knappast själv att se någon nytta av det här, för det är ett så stort projekt, men han, han, hans barn som ska ta över gården så kommer få det lite lättare och deras barn. Mm. Det här är liksom det gamla tidsperspektivet. Att mitt liv får en mening av att jag gör arbete som kanske några generationer framåt spelar roll. Medan vi idag har väldigt, väldigt svårt att tänka oss att, att ta oss för någonting som inte genast uh, ger oss någon slags nytta. Just i form av den här större räckvidden. Och, och det syns ju till exempel i, i, i liksom, ja, men om man håller oss kvar i, i torparvärlden, när man, man ser på gamla äh, torp eller, eller bondgårdar eller hus i städerna. Liksom att, att de som har haft de här husen uppfattat det värdefullt att smycka ut dem och såga ut små detaljer kring fönstren bara för att det ska se fint ut. De var liksom närvarande där och då. Nu, nu gör vi det där för att vi ser att någon på Instagram har, har någonting som ser snyggt ut och så ber vi hantverkarna fixa likadana grejer. Mm. Uh, men vi lägger inte ner oss själva i det där, utan det finns liksom en distans där. Och, och det hänger ihop med det här ökade tempot. Vi kan inte helt enkelt lägga ner tid på att designa våra egna fönster, liksom över, över några decenniers tid. Nej, precis. Ja, och det, det, precis. Det, det där är, är intressant, att det har förs, försvunnit också perspektivet av att se sig som en till och med som en, en länk i en generationskedja. För det skulle egentligen inte vara omöjligt att göra utifrån ett så att säga sekulärt perspektiv. Men just det här att det har varit så självklart för, för tidigare generationer att en av- ett av och för många människor fortfarande idag, en av meningarna med livet är att arbeta så att mina barn får det lite bättre än vad jag själv har haft det. Men nu så är det ju snarare så att mycket av politiken så hem, handlar om att vi intecknar näst kommande generationers framtid genom eh, miljö, liksom vårt stora uttag från och klimatförstöringen och sådana saker. Så där har det också verkligen hänt någonting som har med att vi är så otroligt fixerade vid nuet. Det, det, det verkar vara, liksom, få de här konsekvenserna. Mm. Sen finns det ju då just, du nämnde de här um, pådrivande motorerna. Um, det, det som är förstås en klassisk analys men, men, men väldigt, väldigt relevant och viktig det är ju på vilket sätt det ekonomiska systemet och den teknologiska accelerationen, på vilket sätt de, de hänger ihop. Mm. Uh, det, det är ju liksom en, en grundläggande så här marxistisk insikt att, att det som som, uh, eller jag vet inte om ens man behöver marxist, för sig, det är väl en gru, gru, grundläggande ekonomisk insikt att, att uh, bästa sättet att bli rik på. Det är att, att uh, utveckla en teknologi som gör att man kan göra det som de konkurrenterna gör, men snabbare och effektivare och billigare. Uh, och det betyder att uh, det är att, att någon gör en innovation, en, en ny, ny teknik som gör att man kan göra saker snabbare. Så, så, så det gör inte egentligen någonting bättre, för att det, det bara förskjuter den här konkurrensen en liten bit, så måste de andra hinna i kapp Och så gäller det att hitta någonting annat nytt. Och det, det här är ju på det sättet som man säger då positivt, om man är liksom en anhängare av kapitalismen, eller jag menar, det är väl objektivt sant att på det, det här sättet driver kapitalismen fram innovationer, för att det är mm. så man får konkurrensfördelar. Uh, Problemet är då att då är det som driver uh, innovationer just hur ska man få konkurrensfördelar? Inte nödvändigtvis vad va ger bättre liv. Exakt. Vilket är liksom ganska lätt att se i vilken butik vi än går in i. Mm. Det, det som har drivit fram de flesta av produkterna där är inte att det här gör människors liv bättre utan det här går att sälja eller tillverka billigt och snabbt. Um, teknologisk utveckling i sig så borde ju rimligtvis vara en bra sak. Mm. Um, det borde kunna göra våra liv bättre på väldigt, väldigt många sätt. Uh, en en liksom effektivare motor så smutsar ner mindre, mm. uh, till exempel. Men, men just i och med att det, det inte är det som driver på, utan det är det här uh, vinstsyfte, så, så, så ser vi då att liksom vid sidan av bra och nyttiga innovationer så, så skapas det också innovationer som går ut på att göra saker i praktiken sämre, mm. för att om, om det ger en konkurrensfördel. Ja men precis och och det här, här finns det, ju, det här är viktigt att se, tror jag, hur det ekonomiska och det tekniska hänger ihop. Eh, och, och, men även att detta påverkar det kulturella. Och för Rosa hänger den här, eh, eh, den här cirkeln ihop. Det ekonomiska, det tekniska och det kulturella. Eh, och han säger på scen 69 i den här boken Pålitliga traditioner och gemenskaper, moden, värderingar, orienteringar, kunskaper, handlingsmönster förvandlas och förändras allt snabbare. Därmed avtar vissheten och tillförlitligheten och därmed ökar också osäkerheten. Så ju snabbare det går, desto snabbare förändras inte bara det tekniska och ekonomiska utan även det kulturella och då förändras traditioner, vår kunskap blir obsolet, vi upplever osäkerhet, anomi som Durkheim skulle säga och så. Eh, Och det här, det här har ju varit ett, i Sverige så när vi haft en så här politisk höger vänsterskala så har vi haft en, en höger som helt, alltså som inte har haft någon kritik av hur kapitalismen eh, och det tekniska förändrar människors livsbetingelser på ett, liksom i kulturell mening, utan man har helt och hållet omfamnat, omfamnat det här. Man, kan, man måste se hur, hur, hur det ekonomiska och det tekniska blir en så otroligt stark kraft som förändrar livsbetingelserna för människorna, så man kan inte liksom säga så här att ja, men vi ska ha ett samhälle där eh, tradition och klassisk bildning och, och, och skönhet och eh, gemenskap är viktigt, men sen så lämnar vi liksom eh, ekonomin att liksom, agera precis som du vill. Det kommer, inte, det kommer inte funka för ekonomin formar och påverkar eh, kulturen på ett sätt avgörande sätt. Vi, vi var ju inne på det här när vi diskuterade Roland Paulsen, men, mm. men en viktig aspekt av, av det som Rosa gör här är att, att det här också påverkar oss som individer. Uh, och, och det syns i liksom uh, de, de psykiska diagnoser som blir allt vanliga. Mest uppenbart förstås kanske burnout eller utbrändhet och, och andra stressrelaterade syndrom. Som ju på något vis är liksom organismens oförmåga att hänga med i det accelererande tempo. Men också depression. Och, och, och det knyter an till, till liksom den viktiga koppling som han gör. Uh, nämligen att accelerationen, den är vad den är. Men det som den accelerationen i sin tur åstadkommer är just det som han då kallar alienation. Det här att vi får en, en liksom distans mellan, mellan jag och min kropp, uh, mellan mig och andra människor, mellan mig och, och den omkringliggande miljön, mellan mig och kulturen, mellan mig och allt jag tar mig för. Mm. Och, och det här är liksom hans, hans, och det är inte så hans, men han bygger det på saker. men det här är liksom rotorsaken till depressions... Uh, Epidemin, om man ska kalla det så. Uh, människor känner inte att de, de är i kontakt med sin omgivning och, och, och det är därför uh, människor går in i depression. Uh, det här är ju väldigt, väldigt, förenklat och generaliserat sagt, på individnivå ser det ut på olika sätt, men liksom det, här är, det här är så att säga den sociologiska förklaringen till, till varför vi har så väldigt mycket psykisk ohälsa idag. Mm. Vi kan hänga oss kvar där lite, för att samtidigt som att det är generaliserat sagt så är han ju tysk. Så han systematiserar ju det här noga då. Så från acceleration, ökad hastighet till alienation, en känsla av främlingskap inför, inför livet då. Och då i slutet av accelerationsboken så, så här, går han upp så här, fem sätt som det här sker på. Det första är då det som är inne på, alienation från rummet. Så vi byter plats så snabbt, vi flyttar så mycket eh, och platser förändras så snabbt så vi har ingen relation till det. Vi har inte liksom det här minnet av det, det, som huset där jag växte upp i eller platsen där jag uppfostrade mina barn, utan vi, liksom, vi byter hela tiden och vi, vi, det finns en rotlöshet då i det moderna. Så, som så här, ja men... Det är en frihetshorisont, en möjlighet, det är jättebra att kunna byta bostadsort. Du har precis flyttat från, från liksom Finland till Vadstena. Det, liksom, det är så det är och så det ska vara. Det finns många goda sidor om det. Men vi måste också se att det finns baksidor av det. Eh, och sen har han då alienation från tingen. Eh, att vi byter ut våra ting så snabbt. Det är så här slit och slängsamhället. Där har han en jätterolig liknelse som inte jag tänkt på, men som man säger så här. Den, den klassiska gesten, man skulle kunna säga den klassiska manliga gesten, att smeka sin bil. Den har försvunnit. Det, det var någonting man, innan hade man sin bil så kär och man vårdade den och man kunde vårda den för man visste hur den funkade och man putsade och fejade och och sådär. Och man hade den här, liksom, en, man hade en resonansrelation till sin bil då. Nu så har vi inte det, vi har, liksom, vi har inte överblick över hur mycket saker vi har och så. Mm. Ja, nej, men det, det här, och, och Det här visar ju också just på den viktiga poängen att den accelerationsprocessen den är inte entydig, utan den går lite olika i olika samhällsklasser och, och, och liksom olika delar av, av världen och delar av landet. För jag tror att det är lätt att hitta. Jag har redan hunnit i Vadstena äh, bekanta mig med något som kallas för nostalgin, <laughs> äh, som är en sån här. Äh, 50-talsbils-samträff en gång i veckan. Nu ordnas det inte upp i på grund av pandemin, men, men folk samlas i alla fall. Mm. Och jag tror att i det sammanhanget, de som möts, hittar man nog många som skulle smeka sin bil. Ja, precis. Och han säger... Men vi känner oss ganska alienerade från dem. Ja, det gör vi. Men, och han säger också att det finns även i vår tid, eh, så har vi vissa lyxprodukter som vi kan ha en resonansrelation till. Typ att man köper en superdyr klocka. Eh, eller man, köper, man har en jättedyr bil. Eller man har en eh, nånting som är... Eh, man har några utvalda produkter som man har en sån relation men Men innan, och det, det här finns ju bara... Det går ju bara att mäta hur få ägodelar en liksom 1800-talsfamilj har jämfört med en familj på 2020-talet. Och vi kan inte ha den så här nära relationen till alla våra barnens leksaker, vårt, vårt porslin och vårt husgeråd och sådana saker. Utan vi, det, är liksom, det, det blir mycket, mycket ytligare och de, de, de här är funktionsobjekt mycket mer. Det är så här, vi, vi har dem för att de ska funka, när de inte funkar då slänger vi, vi har ingen liksom relation till dem på det här sättet. Och, och, och därmed har någonting gått förlorat, vi är alienerade i, i relation till produkten. Och det här är ju Ja. om man kan jämföra, tänk om man har gjort dem själv, eller tänk om du visste vem som hade gjort din produkt. Om du visste att den här koppen har min mormor drejat, liksom. då har du en helt annan relation till, till, till den. Så alienation från rummet, alienation från tingen, alienation från våra handlingar då, det här är lite klurigt. Men utgångspunkten är ju egentligen, inte utgångspunkten, men det jag kommer att tänka på är ju Paulus ordet det onda som jag inte vill, göra Det vill säga, vi känner oss inte hemma i våra göranden. Han skriver så här, empiriska tidsstudier visar att människor i mer eller mindre alla utvecklade länder i överväldigande grad instämmer i påståendet att de nästan aldrig har tid att göra det de verkligen vill. Så vi, vi öppnar vår dator om vi har ett sånt här eh, akademiskt jobb till exempel som vi har som Rosa han tar det som exempel. Och så tänker vi att vi ska skriva en, en text som vi verkligen vill skriva. Men istället så Surfar vi på massor sidor för att hålla oss uppdaterade vad som händer i världen, eller i sociala medier, eller vi inser att vi måste svara på massor av mejl, eller vi inser att vi måste fylla i massor av blanketter, och så. Det finns en, en press eh, som inte är politiskt tvingande, men socialt, eh, som gör att vi gör andra saker hela tiden. Och det här är en allmän kulturell erfarenhet som jag tror att alla känner igen sig i. Och, och säkert ännu mer av de som inte har akademiska jobb, utan har ett jobb som man har för att man tjänar pengar. Precis. Och, och tänker sig att, att livsinnehållet, det måste man klämma in någon annanstans. Och då blir det där några veckorna semester, eller Så där, där man ska hinna med sitt liv, uh, vilket ju är oerhört stressande. Men precis, det här är också något som Roland Paulsen skriver mycket om i relation till arbetsmarknaden och, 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 och liksom självstödande arbeten också. Och, så. Eh, och, och här finns det hela tiden, alltså, så, så, det liberala svaret är ju, är ju ungefär alltid, det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder. Alltså det, det är din inställning skärp dig, disciplinera dig och, och ingen tvingar dig att kolla din Facebook, ingen tvingar dig så. Och det är naturligt, naturligtvis sant att vi har ett handlingsutrymme, men samtidigt måste vi på något sätt då eh, se också de kulturella faktorerna och inse att människan är en kulturell varelse som, som, som formas av social förväntan väldigt mycket. Det är ju intressant här, det blir en för stor sak för att gå in på, på längre, men det finns ju hela tiden en diskussion och det kommer ju den här spännande isländska undersökningen av förkortad arbetstid. Just det. Um, som visar då att, att ja, väldigt bra resultat, om vi förenklar det och förkortade det väldigt snabbt, uh, av förkortad arbetstid. Um, och reaktionen blir ofta uh, hos stora delar av samhället att ja, men det där kan vi ju inte bara. Alltså, det där är ju bara en, en uh, ursäkt för människor att bli lata. Mm. Um, men det är liksom en intressant diskussion ur det här perspektivet, liksom, att, att varför är jobb så väldigt viktigt? Och, och framförallt varför det är det så viktigt för vissa människor att andra människor jobbar? Liksom. <laughs> ja, <precis så. laughs> uh, om, om det inte ger dem någonting liksom. mm. det är så... om, om det går att göra saker på bättre sätt. Men det verkar finnas just en sån här mm. i, idé kring att även om arbetet känns meningslöst, är det ändå det som borde vara det meningsfulla. Mm. Um, och så det är hela det där, vi skulle, om vi inte var teologiska skulle vi säga att det är Luther på axeln och det är den protestantiska etiken. Men vi har redan sagt att det inte stämmer. Men det är det ju då inte alls. Alltså. <laughs> eh, Kanske så. vi måste säga, fall det sitter någon, någon sociolog och lyssnar på det här och tänker att vad stämmer inte allt det där? Så kan man väl kortfattat säga att problemet med det där är dels att det inte finns någon enhetlig protestantisk etik. Du, du kan liksom hinna... Just när det gäller de här sakerna så är mellan... Och, och det är inte heller så att man löser frågan och säger att ja, det är inte kanske Luther utan Kalvin. Det stämmer inte heller, för att liksom bland kalvinistiska grupper så finns det liksom 150 olika syner på arbete och, genom historien. Så här. Och äh, ja, sen är det ju det här att, att det finns inte heller en entydig koppling att kapitalismen skulle ha växt fram på just kalvinistiska områden. Och så här. Utan det var mycket så här äh, just i just de här delstaterna i USA där, där, där kapitalismen startade och fick bra fart så var det väldigt mycket bara samhällen med grupper som litar på varandra mm. och de kunde höra till olika religioner. Mm. Så. Bara som ett kort, kort, grepp. Jag önskar att sociologerna skulle släppa det här, det är jättetröttsamt. <laughs> Precis. Den fjärde alienationen är alienation från tiden som ju ligger i hela det här att vi inte, den är så accelererad så att vi får liksom inte, inget, inget grepp om den och den undflyr oss hela tiden. Och, och allt det här, alienationen från rummet, vi känner oss inte hemma på platsen, vi har ingen relation till tingen, eh, alienation från våra handlingar, vi gör saker som vi inte uppfattar är slöseri med tid när vi tittar tillbaka på dem, alienationen från tiden, leder till en alienation från oss själva. Vi känner oss bara främmande i, i världen. och vi, vi, liksom, vi vet inte vilka vi är och vår identitetskonstruktion blir svår. Så, så som sagt, det, vi varnade att det skulle bli mörkt och nu är vi liksom <laughs> är vi mörkt nere i, i det här. Och vi, det kommer inte bli så jätte, vi kommer inte ljusa upp det så jättemycket i det här avsnittet. Så att ni får eh, vänta till nästa då. Men han sammanfattar den här situationen vi lever på med ett ganska intressant uttryck som man nog har lånat av någon. Ähm, det här med en, vad heter han, hur översätter det på svenska? rasande still... Ja, det rasande stilleståndet, precis. Och, och jag tycker det är liksom en träffande beskrivning av, av den, den värld vi lever i. Och, och många har liksom använt just situationen i USA under Trump uh, som ett bra exempel på det här, att, att just uh, det, det är liksom Tonläget är fruktansvärt högt. Uh, vi tittar på nyheterna och, och, och nyheterna. Förutom det som sägs i rutan så ser vi två eller tre tickar som saker som händer hela tiden. Och det, är liksom, det pratas hela tiden om att det här är unprecedented och, och vi liksom record breaking och, och så här. Uh, och samtidigt så händer det verkligen någonting. Nej. Jag menar den här känslan av att vi vet exakt, vi som inte var med, hur 60-talet var. Och det skiljer sig tydligt från hur 50-talet var och hur 70-talet var. Men kan någon säga på vilket sätt 00-talet och 10-talet skiljer sig från varandra? Mm. Det är liksom som att det är bara en enda liksom röra av saker som händer. Och, och det här är ju, han, i den här tjocka boken Social Acceleration så diskuterar han mycket, för att den här är alltså från, från början från 00-talet, skriver på tyska då. Um, han använder mycket det här, diskuterar mycket med begreppet slutet av historien. Just det. I just den här betydelsen, inte förstås betydelsen att det skulle sluta hända, eller att politiken skulle sluta förändras sådär, men just det att, att, att det finns inte liksom de här äh, omvälvande förändringarna som på riktigt förändrar saker mm. nu, för att vi har helt enkelt inte tid med det. Nej. Och det tänker jag egentligen är kanske en av de intressantaste poängerna han gör i den här boken. Mm. Det, det är nämligen att förklara någonting varför politiken har tagit den vändning den har gjort. Um, för det här diskuterades mycket liksom på 90-talet och, och, och så här. Just att de demokratiska processerna och de demokratiska institutionerna är helt enkelt för långsamma idag. När välfärdsstaten byggdes upp så kunde politiken vara den som liksom called the shots. Vi tog det här politikerna beslöt, vi tar den här riktningen och så förändrar vi samhället det här, det här, på det här sättet. Men när tempot ökar så hinner inte de politiska processerna med mera. Nej. Och då blir liksom de lösningar som man har använt väldigt mycket i politiken, um, avreglering, privatisering, de blir attraktiva För man tänker att på det sättet så, så, så hinner liksom samhällsmaskinen med. Mm. För att det här demokratiska, vi kopplar bort de demokratiska processerna. Och, och det här är ju intressant, det här säger jag kanske inte, inte Rosa så tydligt, men, men det här förklarar ju väldigt mycket varför politiken idag ser ut som den gör. Mm. Um, för politikerna har självmant gett ifrån sig väldigt, väldigt mycket makt till, till liksom privata intressen, till algoritmer, till överstatliga EU och så vidare. Så att politikernas verkliga påverkningsmöjlighet har minskat, dels av acceleration, men dels av politiska beslut i relation till accelerationen. Och det gör att det som finns kvar i väldigt hög grad för politiker att profilera sig i är de här kulturkrigsfrågorna. Mm. Precis. Och, och därför ser vi liksom att politikerna gör jättestora urspel i saker som de knappast egentligen kan påverka. Men det blir liksom en sån här uh, ställningstagande för någonting, om, om man är för och emot. Um, det, här tycker jag, det, här, det här öppnar upp någonting för mig, liksom. just att politiken har fått den form den har fått idag. Mm. På grund av den här sociala accelerationen. Politiken hinner inte häng, häng, med med riktig politik och sysslar därför med liksom sån här pseudopolitik. Ja, och, och även politikernas image blir mycket viktigare. Det blir viktigt att vara cool, att vara hip, att signalera rätt saker för att det inte längre det attraktiva med ett politiskt parti är inte vilket program de har, vilken vision de har för verkligheten. För att verkligheten är så oklar så vi kan inte förutspå vad som kommer att ske, och vad som skulle vara en relevant politisk inriktning. Utan vi kan bara eh, liksom signalera att jag är tuff och stark eller jag är liksom Obama var ett jättetydligt exempel på detta att man man röstade så väldigt starkt på likability eh, och så eh, för, och, och, och det var väldigt svårt att omsätta den karisman i ett politiskt handlingsprogram för att det var liksom en, en eh, liksom det skedde saker och ting eh, i en väldigt accelererad hastighet. Så. Och, men det här är det, det postpolitiska tillståndet eh, som han beskriver. Och här finns det en grundläggande sak hos Rosa som är väldigt viktig. Vi talar om skillnaden mellan det förmoderna fasta samhället och det moderna då man tänker sig förändring. Men det som har hänt då under 1900-talet, det är att vi har rört oss in i ett senmodernt eller postmodernt eh, samhälle, där accelerationen är jättesnabb. Eh, så det moderna löftet var, eh, vi kan förändra världen och du kan förändra ditt liv och här får du frihet och autonomi till att forma ditt eget liv, till att förändra ditt eget liv. Det var liksom, det är moderna tidens löfte. Eh, och det löftet framförallt till medelklassen, men så småningom ska också arbetarklassen och alla de andra, alla ska få det här löftet då. Och Rosa säger att det här var möjligt under liksom den klassiska moderniteten. Det är lite oklart hur han periodiserar det. men vi kan tänka oss här slutet på 1800-talet, början av 1900-talet för, för medelklassen. Att du säger så här, okej. Okay, Fram till början av 70-talet någon gång kanske? Ja, men jag tror, jag, det verkar som att han inskänker det lite, men, men hur som helst, tanken är att ja, jag skaffar mig den här utbildningen, jag blir ingenjör, jag tar jobb på det här företaget, jag kommer få den här lönen och den här lönestegringen och jag kommer liksom leva ett, ett bra liv och sen kommer jag få en stabil pension och så här, det, det moderna, stabila livet. Jag har valt det och sen finns en stabilitet i det här livet. Då. Men det senmoderna är liksom tre utbildningar, företag som lägger ner, en bransch som helt omstruktureras. Eh, min kunskap blir obsolet, så jag måste utbilda mig vidare och sådana saker. Så jag kan, inte, jag kan inte förbereda mig för livet. Jag, jag tänkte på det, här. jag läst Hungerspelen för, för min dotter och det, det, den mest undersökta meningen i den boken på, på Kindle är Um, ibland händer saker med människor som de inte har kunnat förbereda sig för. Den har jag suttit och strukit under. Och det är liksom så här, det är sight guys. Vi kan inte förbereda oss för framtiden. Och på samma sätt så kan politiken inte, för, för, för det rör sig för snabbt. Och då blir det bara signalpolitik som är, som är det enda som, som sker. Vi springer hårdare och hårdare för att stå stilla. Det är ja. också den bilden som... Han använder, och, och han använder också begreppet dynamisk stabilitet. Uh, I vår tid så kan man inte skapa en stabilitet att saker hålls på samma nivå, utan vi måste ha en stabilitet som består i att saker accelererar i jämntakt. Mm. Och Och ja, men poängen här är att varken vi som fysiska kroppar, biologiska varelser, eller samhälle som struktur klarar av det här i längden. Mm. Uh, och, och, och det är det, det vi ser i allting från social utslagning, kriminalitet, psykisk ohälsa, klimatförändring, miljöstöring. Det är alla exempel på just att, att gränsen för hur mycket acceleration som, som de här systemen klarar börjar vara nådd, mm. mer eller mindre. Um, det här är ett exempel på just det här, theory of everything-aspekten. Han knyter verkligen ihop alla de här sakerna med varandra. Så här landar det sig, om man är för ett samhälle präglat av, liksom, frihet, autonomi och sådana saker, så räcker det inte att bara säga okej okay, låt oss göra, lösa det här juridiskt genom att ge fler liksom, rättigheter. Vi måste också fundera på de kulturella eh, förutsättningarna för att förverkliga friheten. Då. Vi, vi är liksom politiskt fria och samtidigt upplever vi oss helt, helt koordinerade, helt styrda och hjälplösa nästan. Och hur hänger det ihop? Jo, men det finns inte möjligheter att förverkliga vår frihet. Vi kan inte överblicka och vi har fullt upp med att försöka hänga med. Och det här tycker jag att liksom så här, också liberala liksom, eh, opinionsbildare och politiker, typ så här DNs ledarsida, så här, det här saknar jag hos dem. Att en så kulturell analys av vad är det som förhindrar frihet är faktiskt inte bara att vi inte har tillräckligt mycket med rättigheter, eller att vi behöver ha mer ekonomisk tillväxt och sådana saker, utan vi behöver också fundera på de kulturella förutsättningarna och vad vi, vad vi, vad vi kan göra för att hantera det. Och mitt svar är ju att en sak vi kan göra är ju att jobba med liksom gemenskaper och små gemenskaper i samhället, för där kan man uppleva. Där kan man liksom erfara resonans och minskad alienation och sådana saker. Men, men det är inte svaret på allt såklart. Men någonting behöver vi på något sätt göra för att, för att komma till rätta med den här problematiken. Och, och Rosas äh, analys här, och, och vi ska prata mer om det här i vårt nästa avsnitt, det, det är att, att den här accelerationen, den rår vi inte på. Han diskuterar olika så här försök äh, för att, att minska det här. Äh, accelerationer, både så här politiska projekt, projekt eller så här individuella eller sociala projekt. Och, och jag menar i en kyrklig kontext så är det ju lätt att hitta exempel på allt från retriter till pilgrimsvandringar eller bara idén om en liturgi som, som försöker att bromsa upp den här accelerationen. Och han säger att det där kan lyckas liksom isolerat en liten tid, men, men inget, det finns inget exempel på att man har lyckats bromsa accelerationen. Och han säger att det må så vara, men att problemet är egentligen inte accelerationen, utan det är den här alienationen som följer av den. Och, och det är där vi behöver sätta in vår, um, vårt krut, det är där vi behöver sätta in motattacken. Att, vad kan vi göra åt alienationen? Ja men precis, och det kan väl vara en övergång till, till nästa avsnitt då, så att säga. Vi har en, i, v, vad kan vi göra? Eh, hur, hur kan vi uppnå det goda livet präglat av resonans i en tid som präglas av så stark eh, acceleration?